Idag ska jag testa någonting rätt spännande. Jag har ju grundat huven här på insidan. Tyckte det blev skitbra. Jag ska slipa det lite för hand. Jag ska spackla lite och så. Men jag ska prova en grej som jag egentligen inte ska prova här på insidan. Eller som inte är så viktig på insidan. Men som jag behöver sen när jag kör utsidan, tänker jag. Och jag har köpt sån här... jag vet inte vad det kallas. Indikatorpulver tror jag det kallas. Svårast är kanske att få upp locket här. Vad fan. Kan man behöva läsa en instruktion? Peel here. Jag ska nog inte öppna locket. Nu får vi nog läsa sen. Man ska nog ha den. Såklart. Och då är ju tanken här att man lägger ut den så här lite på en yta. Som jag har förstått, jag har ju liksom aldrig provat det här, det är ju helt första gången. Och nu ska man då indikera. Nu slipar jag. Och så slipar jag det här och sen så tar jag på sånt pulver igen. Och så slipar jag med ett annat papper, nu har jag 320 papper. Jag ska prova att slipa med ett 400 och så ska vi se om det är sliprepor kvar. Det är det som är tanken. Då ska vi se vad som händer här. Jag tror vi ska börja lite nätt. Ja, men det var väl rätt spännande. Det var ju rätt så intressant hur man kunde se hur det tog. Då provar vi lägga på ett nytt lager för träningens skull. Och nu ska jag då köra med ett... köra med ett 400 papper. Jag får nog läsa på lite bättre här hur man gör det här. Ska vi se. Fan blev mitt 400 av. Där är det. Ja, men det kan nog bli riktigt bra det här. Ja, då har ni gott. Vi ska dammsuga färdigt här ska vi se. Ja, det ska bli intressant när man kan följa det här och tvätta av och sen känns ju verkligen som man ser var det är repor. Här är ju mycket kvar att ta. Ja, spännande. Jag tänker att det är bättre att träna på insidan av huven än på utsidan. Den ska ju bli en diamant. Är det tänkt ju. Vad är det Jonsson sa? Få en diamant där fram. Hur ser då resten av bilen ut? Ja, det kan man ju fråga sig. Det kommer ju bara sluta med att resten av bilen ska vara samma skick. Så rätt som det står jag här med en Saab som jag har slipat ner plåträn. Ja. Vi får väl se vad vi lyckas att stå emot. Nu ska jag grunda huven en gång till. Ja. Så
det ska nog kunna bli bra. Den var ju väldigt trist här på insidan och svår att få fin faktiskt. När jag tittar på forum och annat så säger de ju att 400 grit är det du ska ha innan lack. Så det tänker jag att då är det väl det. Sen vet jag inte om det är tvunget på en insida av en motorhuv, men skitsamma. Nu är detta lite gesällprov. Tänk sen när man öppnar huven och tittar ner på motorn, den lilla blå saken som är där inne i bland alla slangar och sladdar. En liten grej där i mitten med en ny svart eller nylackad svart luftrenare och allt ser fräscht och nyrenoverat ut. Jäklar vad skoj det ska bli. Ja, det blir inte roligare än så här. Nu ska jag vända och köra den andra sidan. Då fortsätter vi här med den kära huven. Och jag har ju slipat nu här med 400 papper. Och försökt använda den här indikatorn. För att verkligen se om jag får bort allting. Och ja, det är ju ett svår insida. Den är ju som att slipa i en skål. Den är ju helt rund inåt. Men jag tycker ju nog ändå att den indikerar väldigt bra. Tycker jag. Så jag ska visa lite här hur det ser ut när man handslipar. Så här är då lagt på. Och när jag då kör så här så ser jag ju då de slipreporna som är kvar sen jag körde innan genom att titta på den svarta indikatorn. Och jag ser ju att här är ju en del som ligger kvar. Men jag tror ju att jag måste grunda denna en gång till och sen slipa en gång till för att få den riktigt fin. Så kan man säga att man får kanske lägga nivån på insidan av en motorhuv på rätt nivå så man inte överdriver på fel ställe och kanske kroknar så att man inte pallar med den när det väl blir utsida. Och det är riktigt viktigt. Så jag tänker att jag ska nu slipa detta så gott jag kan och försöka få bort grova som till exempel dessa här. Försöka få bort grova sliprepor och sen så sätter jag undan huven till det blir kärnligt väder igen och så ska den få en ny omgång här på en ny omgång grundfärg på insidan. Och jag tänker så här att jag håller nu på att grunda den här hemma så mycket jag kan. Och sen tar jag den till lackboxen när jag känner att grundfärgen sitter och jag är nöjd med den. För jag kan inte stå där och jobba och slipa utan då får det vara bra och sen är det pam, dit, spruta insidan, bam, spruta utsidan. Eller tvärtom, vilket man nu gör. Tror man sprutar insidan först och sen tar man det sista lagret lägger man som utsida. Det är i alla fall den planen jag har. Så nu ska jag jobba vidare här. Och som sagt, att titta på när någon slipar är lite som att titta på när färg torkar. Så, ja. Nu har jag då preppat den här huven. Ni kommer ihåg, jag knackade ju här. Och jag har nu sprutat på lite grundfärg bara för vanlig lite edge primer. Bara för att ni ska få lov att se, eller jag ska också få lov att se hur blev det egentligen med min korrigering. Så jag tänkte jag börjar slipa lite och så ser vi topparna och om det blev lyckat eller ej. Ja, man ser ju att där är lite ojämnheter som går igenom, men det är ju väldigt lite.
Så att jag tror faktiskt att jag kommer att spackla lite där och sen behålla det ungefär som det är och kanske inte fortsätta att banka med risk för att göra det snarare värre än bättre. Vi kom på lite mycket färg där, tror jag. Ja, jag tycker ju nog för att vara en så pass stor buckla så känner jag mig ändå ganska nöjd i att vad man kan åstadkomma med en liten enkel hammare. Vad man kan åstadkomma med en enkel hammare och ett mothåll. Det var väl inte meningen den skulle släppa där. Ja. To be continued. Då undrar ni kanske varför jag håller på att krångla med pressarfot. Jo, det är så här att här under, här ligger ju tjäderlisten. Alltså det vill säga den här delen som ser ut så. Den ligger ju här bakom tyget och är en stor bulle.